Ja, kom igen nu. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Start 120! Vänster 5, 50, höger 3 över grön, 30, höger 4, öppen vänster 1 i vägskäl, 40, vänster 4 plus, till vänster 4 plus, till höger 5 minus 120, höger 3 minus nyper sten ytter, 80, öppen vänster 1 i vägskäl, hinder ytter, öppen vänster 1. Hinder ytter, jinx 250. Höger 4 över krön. Vänster 5 minus 100. Vänster 5 minus 100. Och sen är det höger 4 60. Höger 4 120. Höger 1 i vägskäl, sten inner. Nej, fel. Höger 5 minus över krön, 80. Höger 5 till vänster 4 plus 100. Vänster 4 plus 100. Se upp, höger 3 minus trång. Vänster 2 minus över krön. Höger 5 till vänster 1 i vägskäl, sten inner, 80. Vänster 4 där borta. Till höger 3 minus öppnar, 60. Vänster 4 minus 120. Och sen är det hårnål höger i vägskäl. Så hårnål höger här, 40. Vänster 4, 50. Se upp, höger 5 nyper smalt i vänster 3. I vänster 3 till höger 4, upp med vänster 1. Höger 2 minus. Vänster 5, trångt, kinks, 150. Hårnål höger plus, nyper i vägskäl. Hårnål höger plus, nyper i vägskäl, 80. Höger 5, 80. Vänster 4 plus, 50, se upp, vänster 4, nyper 2 i vägskäl. Vänster 4, nyper 2. Vägskäl till vänster 3 i vägskäl, sten inner, 80. Höger 4 plus, till höger 4 minus, till vänster 2 plus. Krön 40, höger 3 minus, till vänster 4. Till höger 5, till vänster 4, sten inner, 80. Höger 4 nyper, till vänster 3 minus. Till höger 5, vänster 2 minus i vägskäl, hinder ytter, sten inner, 40. Höger 5, vänster 3, 50, vänster 4 minus, 50, vänster 4, till höger 2 nyper här. Höger 2 nyper, 40. Vänster 4, höger 3, 40, vänster 1 i vägskäl, 150. Höger 4, 60, vänster 5, höger 4 här, 60, vänster 5, 400, oj! Vänster 5 där borta, minus 50, och sen höger 4, höger 4, 40, se upp, vänster 3, sten inner, till höger 2, sten inner, 80. Vänster 3, se upp, sten inner här, 60, vänster 4 plus 100. Höger 6, se upp, jobb förbi vägskäl i vänster 2. Till höger 6, 120. Vänster 4 plus 40. Vänster 4, 60. Höger 4, 80. Det får vänster 2. Vänster 2 kommer här.
4 plus. Till höger 5. 60 liter trön. 30 höger 2 meter. Ja. Vänster 3. Till höger 6. 60. Det är ett svalt höger 3 här. Vänster 4. Höger 5. 60. Höger plus. 50. Höger 4. Trångt. Vänster 5 minus. Höger 4. Höger 4 minus här. Vänster 5. 80. Vänster 3. Nyper något. Till höger 4 minus. Till höger 4 minus. Till vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Till höger 3. 50. Höger 5. 100. Se upp krön. Omgående hårdor höger i vägfärd. Jinx 120. Kom igen. 120. Vänster 5 långnyper. Till höger 4 plus. Vänster 4 minus. Höger 5 sen. Höger 5 40. Vänster 4 50. Höger 5 80. Höger 5 60. Vänster 5 40. Höger 4 nyper. 120. Oj. Vänster 4 plus, halvgång nyper något. Höger 4, 80. Höger 4 plus till vänster 5, 40. Sen är det höger 5, 40. Vänster 5 minus nyper. 50. Höger 3 plus, det är en inner halvlång nyper. Halvgång och nyper. Och sen är det 50. Vänster 4, 80. Höger 3 plus, 80. Höger 4 plus, här borta, vänster 5, kink, 300. Höger 3 minus, till vänster 4 plus. 60, vänster 5, höger 4 plus över lyft. Vänster 6, 40, höger 3. 50, vänster 5 minus till höger 2. 50, höger 3, hål, vänster 5, 120.